Här ska jag och Daniel bo. Nu är vi framme i Oberstdorf, Tyskland. Det var ett stort hotellrum, vad fint. Inte illa så det. Såklart så bor jag med Daniel som sagt. Bor jag inte med Axel bor jag med Daniel. Brukar vara så. Här ser vi toalett. Så nu ska jag bara iväg och springa lite grann och sen stretcha. Det är det enda som jag har på planen idag. $11:45. 14:45. 11:30 ska åka hem. Nu står jag här i den tyngsta backen på banan. Den är faktiskt riktigt fin. Gamla banan som jag alltid har kört då, den slutar typ där nere och viker ner på stadion igen. Då har vi kört den 2,5 och den var riktigt kass, men nu är den 3,75 och den ser faktiskt mycket bättre ut än vad jag trodde. Det verkar ju fint när man kommer upp här. Uppe på lägderna. Så nu vänder den här banan bara, man fortsätter en liten backe till och sen vänder ner igen. Så riktiga VM-banan, de tror jag kommer fortsätta en bit upp över på de här lägderna. Och det kommer bli riktigt tuffa banor. Men som sagt, det är mycket bättre banor än vad jag trodde att det skulle vara. Så det kan bli kul imorgon. Kul att få köra en 3 mil igen. Det gillar jag när det är längre distanser och brukar passa mig, så förhoppningsvis är vi i god form imorgon. Nu idag har jag som vanligt testat skidor, sen har jag kört lite korta intervaller. Jag körde 2 4 minuters intervaller på klassiskt och sen 2 4 minuters intervaller på skate då. Ja, ganska lätt tröskelfart bara för att få igång flås lite grann. Hej. Spitzob. Jag skulle haft Nilsson här som hade kunnat prata ryska. Jag gjorde ju bort mig i vloggen på Tour de Ski i Toblars. Då sa jag spatsibo, det betyder ju tack istället för hej. Kolhydratuppladdningen har börjat. Vad sa du? Jag sa att kolhydratuppladdningen har börjat. Krävs mer till russinpaket då, va? Nej. Nej. Kom precis från middagen. Det är ju, gäller ju att äta lite extra innan 3 mil eller längre distanser. Framförallt 3 mil och 5 mil då. Och nästan ännu viktigare att få i sig tillräckligt med vätska. Jag brukar tänka på att dricka i alla fall extra mycket nu när det är lite längre lopp, så att man verkligen har fyllda depåer. Och saltar man vattnet lite så kan kroppen ta upp det lite lättare då, så att allt inte bara rinner igenom. Annars är det till att få i sig lite extra kolhydrater då, eftersom att det är det som är främsta bränslet när man tävlar då. Till lunch idag var det ju spaghetti och kyckling. Lastade jag på lite extra spaghetti efter första portionen då. Och lika nu till middag var det också pasta. Då var det gnocchi. Mycket fokus på kolhydrater så att man verkligen har fyllda depåer inför tävlingarna då. Ja, så att verkligen musklerna har energi att jobba med. Annars är det inga konstigheter egentligen, utan det är mer bara att verkligen vara noga med att inte äta för lite och dricka för lite då. Kanske ännu mer noga när man kör en 5 mil då. Nu blir det bara lugnt ikväll och se på en film, och sen är det till att racea imorgon då. Hoppas kroppen svarar bra. Då en kvart, 18 minuter kvar till start. Så här innan 3 mil brukar jag som alltid innan tävling har ju sportdryck i vätskebälte, och sen dricker jag upp hela vätskebältet innan start då. Sen så
har jag en gel som jag tänkte trycka i mig nu då. Så en rejäl frukost med gröt och juice och lite mackor och sen toppa med lite gel då. Så det blir förhoppningsvis kanon. Förbannat less på dagen. Återigen ett lopp som blir förstört kan man väl säga. Hade väl inte riktigt bra fäst, eller jag hade väl ingen fäst egentligen sista långbacken där på de 2 sista varven på klassiska, så där fick jag ju tyvärr släppa. Skaten kändes riktigt bra då ändå. Hade pigg kropp, men tyvärr så är det svårt att göra någonting när man redan från början halkar bak. Det är ju omöjligt att liksom ta ikapp när det blir så stor lucka. Det går ju liksom inte. Så ja, 16:e plats vart det idag. Det var väl ingenting jag hade förväntat mig innan. Jag hade betydligt högre förväntningar med dagen, så det är förbannat tråkigt att tävla en sån här dag. Skönt att få komma hem imorgon på söndag redan, och då jag faktiskt ska dra till Bruksvallen och få en liten träningsperiod och ladda för Falun. Men det är ju snöbrist där, så jag tror inte det kommer bli en individuell 3 mil. Jag ska väl inte säga säkert, men jag har svårt att tro att det kommer bli det, så det är också jävligt tråkigt att det inte blir det. En tävling som jag tycker, som jag nästan sett fram emot mest den här vintern, den kommer troligtvis inte bli av. Men vi får väl se. Det kan komma snö där också. Då är det söndag. Vi ska fara hem alldeles strax. Bara vara ute på en liten promenad. Tänkte jogga lite, men det vart ont om tid, så det fick bli bara att ut och lufta lite grann på sig innan resan hem då. Det tar ju alltid en dag att resa, så det är ju skönt att få röra på sig lite då. Här är hotellet i alla fall som vi bor på. Ja, nu är det skog i vägen då, men det är ett ganska stort hotell. Spa-hotell. Vi bor här tillsammans med ryssarna. 3 kilometer från staden ungefär, så det var väldigt nära. Landslagets andra största vinnare. Follow me on YouTube, Anna Divik. Nu får vi mot München. Den är den största bloggen. Kan inte. Du får ju, visst har du det? Hej hej. Dags att få i sig lite mat innan vi flyger hem. Se vad de har för gött. Nu är det måndag, vi är hemma. Jag är ute och tränar. 2 timmar skate är nu på förmiddagen. Jag hann ju inte träna någonting igår då det var resedag hela dagen då, så ja, jag har väl planerat att lägga in en lite tyngre träningsperiod nu då, den här veckan och en bit in på kommande vecka. Ja, men har vi inte så mycket mer att säga. Den här vloggen ska ju upp så fort som möjligt, så vi avslutar här. Kom ihåg att prenumerera och gilla videon, så syns vi nästa vecka. Hej då!